Hej, Andreas på bygghemma.se. Det här, det är Westerbergs Steamer Motion R. R står för round och det ser ni ju, den är ju rundad i framkant. Titta här, här sitter det en magnetlist som gör att det blir helt tätslutande när man stänger dörren. Inuti den här ångduschen har vi en takdusch, en handdusch. Du har en kontrollpanel för att styra ångan till exempel. Det finns blandare och ryggdusch. Och så här nere, själva ångdelen där ångan produceras. Där kan man lägga i lite doftessens om man vill ha aromterapi exempelvis. Pallen den ingår i den här väldesignade ångduschen från Westerbergs.